En kycklingugn med lite goda tillbehör. Jag vet inte vad vi ska ha för tillbehör, men det får ni se sen. Men jag tänker att vi ska göra kycklingugn bara. Vet du det? Nej, jag vet inte faktiskt. Tag den där. Så är den med. Och så kan du bara... Den liten kniven. Vi ska lave hvidløgskyckling. Vend kniven korrekt. Det hjælper ikke at gøre sådan. Du skal gøre sådan. Ja, jag ska så. Nej, den er fin. Det er den der. Yes, perfekt. Lad os se, der er der 5 mere. 10 mere. Flyger bara iväg. Så er der bare spidsen. Ja. Ja! It worked! Did it! Exakt. Hvis du tager sådan en som man kan aldrig få for mycket hvidløg. Nej. Aldrig. Uff. Fy fan. Du skal pege ned. Tryk til. Yes. Næste. Ja, vi skal jo hvidløgskylling. Men bare roligt, jeg efterlader også nogle til dig. Okej, ska vi allt där eller? Mere. Så. Mindre halvt haften. Så der, der. perfekt. Okay, klar. Så. Hej, ska vi blanda runt där? Ska du ta mer peppar kanske? Jo. Ja, mycket mer peppar. Så. Blanda ut. Skeden. Den här skeden då. Ah, nej. Citronsaft. Citronmos. Og vi skal bruge 3 teskæer. Eller spiseskæer. Det var 1. 2. Og 3. Fint. Stop. Og så mixer du. Mix. Yes. Mix. Drumsticks. Jag är så Skal vi se, om vi får plads til det? När det har sagt stopp så stoppar man, det vet du. Der var stadig is i den der her. Perfekt. Så ser jeg. Hvis du gør sådan her. Oj. Drumsticks. Under plats. Den var jeg på. Tager du den, Sigge? Men jag missar något. Det gör inget. Jag kan få det mer. Over det hele. Nej, en af gangen.
Over det hele. Over hela På alltså. alles. Ja. Yep. En till då. Salt Bay. Det är meget. Här är det. Ja. Lidt mere. Så. Nej, for mycket. Så. Mindre. Ja, godt. Perfekt. Skal vi skære? Skal jeg lige få skære? Skal jeg sikkert? Ja, sikkert? Ja. Så ska jag... Så tager vi... Här är jag. Ja. Munsked. Hur mycket ska jag ha? Det är olivolja, eller? Nej. Skal vi have honung? Människor. Ja. En stor. Ja, lad os se. Lidt det for mycket. Prøv der, ja. Prøv der. Se om du kan få det op. Og så bruger du fingeren til at få det af. Yes. Ind i munden. Og der skal cirka 3 gange så mycket eddike som honung. Okej. Og oliven. Olie. Og der skal vi have omkring 2 gange så mycket som eddike. Så då. Ska vi mixa runt där då? Ja, Den här. så har du den her. Og så holder du godt fast. Og så mixer du. Honungen er ikke opløst. Så. Sikkert? Så. Kan du se skælderen her? Oj, Jag ska bara stå då. Nej, start. Vent til sådan her. Sådan der. Og så starter du der. Det var inte bra. Ja, det er fint. Det er okay. Perfekt. Så tager vi lige... Jag ska bara ta den här kniven och lägga ner. Så får du agtersfingrene. Så nu är publiken klar. Perfekt, godt. Här är det. Ja. Jag kör. Över här bara. Okej, då kör vi. Alles. Alt. Allt. Give the salad a massage. Exakt. When I'm... Fordi Från det er botten. Från botten. Sigge. Det Ja, er faktisk ikke en salat, det er en kål. okej. Kål. Kyckling. 50 minuter så har vi. Og klar. Til 1 time op til 60. Kører du den helt op. Op til boks. Så, nu har vi 2 ris. Här är det. Ja. Så går du over til resten, og så fylder du 3 gange med vatten i her. Brug den. Då behöver du inte ha den där. Du behøver aldrig mætter. Du skal have 3 fingerspidser i.
3 fingerspetsar. Ja. Nej, gör det riktigt. Det var inte, det var en kvart fingerspets. Så. Ja. En till då. Rör om. Perfekt. Stopp. Ska vi låga på. Så väntar vi på att den kommer upp och koka. Men det går här, ska jag göra en till. Vad är det? En till. Stryk i kanterna. Har du det? Så, då kan du bara stänga igen. Vi äter mina garlic chicken wings. Kör vi. Gott. Ja, det där är Sigurd från framtiden. Det där är en gammal video som är för typ 2 veckor sedan. Då var jag i Danmark, Rörvig. Och det här ska man shouta den här videon. Det är på Väsby, vår frälsare. Kom ihåg, jag kan se det där fel. Men ni får be om ursäkt för det. Men tack för att ni kollat.